Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av 10 minuters podden. Idag ska jag prata om världens bästa liveplatta. Och det råkar vara med världens bästa band dessutom. När det här albumet släpptes 2003 hade jag ännu inte haft möjlighet att se Rush live. De spelade i Sverige 1976 och 1979. Men då var jag ännu för ung för att gå på konserter. Dessutom hade inte fjällen fallit från mina ögon ännu, så jag kände inte till det här fantastiska bandet från Kanada. Jag upptäckte inte dem förrän 1980 på hösten. Men jag gladde mig åt när jag upptäckte dem att de hade varit i landet inte mindre än två gånger under de senaste åren. Alltså kunde det inte dröja allt för länge innan jag skulle få möjlighet att få se dem igen. Eller få se dem för första gången då. Inte igen eftersom jag inte hade sett dem innan. Ja, you know what I mean. Och sen kunde jag då läsa om att de besökte Tyskland och Holland och England. Men de kom inte till Sverige. Inte på någon av de efterföljande turnéerna. Någon gång i slutet av 80-talet hade jag halvt gångna planer på att åka ner på kontinenten för att få se dem. Men det blev tyvärr inte av. När då Rush in Rio släpptes i mars 2003 så köpte jag den. Jag köpte den på CD först och sen på DVD och sen något senare på LP. Och det var innan jag ens hade någon skivspelare. Men om jag någon gång skulle köpa en skivspelare så skulle jag i alla fall kunna spela den här livekonserten på den skivspelaren. Det här är ju en fantastisk box egentligen med fyra LP-skivor. Och fantastiska uppslag så här. Mycket njutning att titta på och bläddra i och lyssna på naturligtvis. Jag vet inte om det hörs, jag har skivan på i bakgrunden här. Men av upphovsrättsliga skäl så kan jag inte spela så där jättemycket för dig. Men hela konserten tror jag nästan ligger på YouTube så du kan gå in och titta på den själv. Men säger du, världens bästa liveplatta, det är ju Made in Japan med Deep Purple. Det vet ju alla. Jag håller inte med. Alltså det är ju en fantastisk inspelning det också. Men Rush in Rio går utanpå det mesta jag har hört någonsin. Här får man inspelningar från en konsert. En enda konsert. I Rio de Janeiro. Med en publik som är lika svältfödd på Rush-konserter som jag var vid den här tiden. Ljudet är fantastiskt bra och publiken är helt enastående. Ta bara på den instrumentala låten YYZ på 4 minuter och 38 sekunder som publiken sjunger med i. Hur man nu sjunger med i en instrumental låt medan man konstant hoppar upp och ner tillsammans med 40 000 andra i publiken. Ja, det ger mig rysningar genom hela kroppen varje gång jag lyssnar på den. Varje gång jag tittar på den på DVD:n eller tar upp den på YouTube och tittar på den. Jag tror att bandet måste ha blivit helt bortblåsta av ett sånt mottagande. Obrigado Rush. Obrigado Rio de Janeiro. Ja, helt lysande. Sannoliken värt att satsa på. Den här har med tiden blivit, det är 20 år sedan den kom, alltså 20 år på vinyl. Ja, på DVD och på CD också. Så den har ju blivit ganska dyr med åren den här. Men CD:n tror jag nog går att få tag på för en rimlig peng i alla fall. Den här är inte för en rimlig peng längre. Alldeles för mycket pengar för en vinylskiva eller LP-skiva. Det är två extra spår på den som inte är inspelade live i Rio de Janeiro utan som är inspelade vid ett annat tillfälle. Men annars är allting inspelat vid samma konsert. Och Rush är världens bästa band. På tal om världens bästa så måste jag tipsa om världens bästa, i alla fall Sveriges bästa, podd. Och det är inte 10 minuters podden som ni tittar på nu. Den är inte världens bästa podd. Men det finns en podd som heter Världens bästa poplåt. Och den är så jävla bra. Finns där poddar finns.
världens bästa poplåt med Nils Karlsson. Och han är så, han är skärpt, han är kunnig och han tramsar inte. Trams är bra, trams är roligt, men just i det här fallet så behövs det inget trams, utan det är en genuint jäkligt bra podd. Leta rätt på den, världens bästa poplåt. Han har fått mig att upptäcka många, många artister som jag inte hade en aning om var bra. Ta bara det att jag plötsligt upptäckte att Neil Diamond var ju bra. Han har ju gjort bra låtar. Det trodde inte jag. Det hade jag ingen aning om. Ja, för övrigt då. Ja, idag har det varit en fulltecknad dag. Jobbar på äldreboendet mellan 7:30 och 13:30. Och sen iväg till Vrigsta på en liten loppisrunda. Vi var på Erikshjälpen och sen var vi på en antikaffär. Hittade en del små roliga saker. Jag gick runt på Erikshjälpen med två skivor under armen hela tiden. Innan jag gick tillbaka och la dem tillbaka i skivstället. Visserligen kostade det bara 12 kronor styck, men... man behöver inte släpa hem all skit man hittar ens på loppis. Men vi hittade ett Bamseland med Skalmans hus och farmors hus och Bamses hus och Lille Skutts stubbe. Och så några små figurer som var med också. Det vankas ju barnbarn framåt sommaren, så att lite leksaker måste ju huset kompletteras med. Även om jag förstår att en lille är för liten för att leka med Bamses saker tidigt, men de växer ju upp. De små liven. Ja, sen snabbt hemåt för att hinna med att gå på yogan. Varje fredag 17:30 så kör vi yoga i Moheda gymnastikförening. Otroligt roligt. Och idag var det ett riktigt skönt program. Jag var helt urlakad och ändå uppiggad efteråt. Det har en fantastisk effekt på kroppen och själen. De där övningarna. Ja. Sen har jag hunnit med att spela in några korrigeringar på ljudboksinläsningen som jag hållit på med under vintern. Kanske är det så att ljudboken är klar nu. Vi får se vad författaren säger när han har lyssnat igenom nytagningarna. Så får vi se. Jag lovar att göra reklam för ljudboken när den finns tillgänglig. Boken heter Skippa nyheterna. Varför jag slutade läsa nyheterna och varför du också borde göra det. En jäkligt bra bok. Så... den tycker jag du ska köpa, låna, läsa och ta till dig. Lyssna på det han för fram, för det är ett väldigt, väldigt bra budskap. Och det kan jag ju säga att efter att ha läst in hela boken, det lyfter ju medvetandet väldigt mycket för mig, måste jag säga. Även om jag först läste igenom den och tyckte att det här är en bra bok, det här ska jag ta till mig. Så har jag under genomläsningen... fått många intressanta tankar att fundera över och ta till mig. Och jag har faktiskt nästan helt slutat läsa och lyssna på nyheter efter att ha tagit till mig innehållet i den här boken. Och jag tycker inte att jag känner mig mer korkad nu än förut. Jag var ganska korkad förut också kanske. Ja, det var väl allt för idag. Nu ska vi se om jag kan stänga av den här också.